Hallå! Nu är det dags för årets test av vattentäta kompaktkameror. Häng in er under ytan så får ni se vad det är vi testar i år. Här ser vi Ricohs VG5 GPS under vattnet och Nikons barnvänliga S33. Här får vi se Olympus TG860 som har en flippbar skärm. Sådär. Så vill du se mer om hur det gick så får du kolla i nästa nummer av kamerabild. Ja.